Här är 50 meter från platsen, från entrén. Begränsad möjlighet till påverkan, men ganska jämlikt och helt okej samarbete. Här är entrén med bilder på aktiviteter. Här borta har vi arbetsplats. Det är här aktiviteterna äger rum. I alla fall när det gäller dans, teater och sådana där andra roligheter. Vad har vi sagt om den här platsen? Ja, det här är här skapas det. En av de mest innovativa miljöer vi har upplevt. Och att man kan flytta på grejerna liksom. Man kan göra det liksom samarbete, man kan välja hur man vill ha det. Ja. Och lite och högt i tak. Ja. Kort och plats. Jag har ett mus. Woohoo! Nu ska vi gå till mötesplats. Här är mötesplatsen. Som är hur är den? Kolla Bamsefirren. Och det sista här som är det spontana mötesplatsen. Som är, kräver samarbete, så den får full pott på samarbete. Dock så är den inte så jämlik. För antingen så spelar man eller så spelar man inte. Och om de andra är duktigare så kanske man inte vill spela. Men, och så finns det ju lägst poäng på information. Just det. Det liksom finns inget utrymme för det. Och det är liksom, finns ingen naturlig plats att sprida information på ens. Det är liksom väldigt jämnt fördelat på rummet, liksom de här borden. Ja. Great. Ja.